Här sågar man till ved för kommande vinter. Och det här är inspelat fredag, klockan är kring 10. Det är fredagen 18, 19, 20 juli, där någonstans, år 2007. Vilka stockar. Ja, nu blev det tyst. Här har vi riktiga proffs. Inspelat i byn Trekvin i forna Jugoslavien, nuvarande Serbien. År 2014. Fredag efter klockan 10. Nu har jag inte riktigt koll på vilket datum det är, men 18, 19 eller 20 juli är det. Det är så när man lever här, så tiden går ju superfort. Oj. En liten stock. Då stoppar vi här, klart slut.